she wasn't happy. You want more? Okej, då så. Då ska vi öppna den här presskonferensen efter matchen i Superettan idag mellan Ljungskile och Östersund. Och innan det är chansen för press att ställa frågor så brukar vi ge tränarna chansen att ge lite synpunkter, kommentarer i reflektionen på matchen och låta gästerna börja. Så varsågod. Ja, nej, det är klart för jättenöjda resultat. Vi visste att det skulle bli jättetufft där. Ljungskile är ett fantastiskt starkt hemmalag framförallt. Och vi visste att det skulle bli en kamp. Tycker vi börjar matchen väldigt bra. 15-20. Sen tycker jag väl att det jämnar ut sig lite grann. Ljungskile vinner kanske lite fler dueller. Men lite problem av väl kanske vindläggssituationer för en. Så tycker jag väl ändå att i andra halvlek så går vi ner på en trebackslinje. Och nu har vi några chanser också, men jag tycker vi framförallt försvarar boxen bättre. Även om det är en riktig träff. Men jag tycker han har en fantastisk karaktär, men jag tycker fortfarande att det är en match av Ljungskile i nätet, så kan det sluta hur som helst. Men jag tycker att grabbarna är fantastiskt. Så, andra målet är en frisparksläge där Broa gör väl allting rätt förutom att en centimeter från krysset, och viktigt att vara först på de här andra bollarna, och då har vi varit väldigt starka år. Jag tycker att vi punkterar matchen där, tycker jag, de här 2-0-målen. På något sätt slipper vi också en slutforcering som vi väntar oss Ljungskile, som de gör väldigt bra. Men nej, vi försvarar oss bra och vi står upp för kampen och gör det bättre år än vad vi gjort tidigare här. Det är väldigt plus för oss. Så vi är såklart väldigt nöjda. Möter väldigt bra motståndare. Okej, tack så mycket. Tor-Arne. Först gratulera Östersund för vinsten. Tycker matchen är i helhet en väldigt bra superettamatch. Tyvärr börjar den inte så bra för vår del. En omställning som vi visste att de är vassa på. Lite oturligt när Kittich är framme som är vår balansspelare redan efter 2 minuter. Och får inte inlägg och så blir det omställning. Han gör det bra mot det, men det är alldeles för billigt att han får komma igenom på det sättet. Men så det blir ju ett annat läge direkt när det blir ett mål så pass tidigt och de kan spela lite grann på målet. Men jag tycker ändå att med de lägena vi har i första halvlek så ska vi sätta någon. Sen när de går ner och försvarar sig mer i andra halvlek får vi ha ändå riktigt på. Det borde ha varit straff på Jonas och så får de en billig frispark och så är det 2-0. Så är det ibland. Så vi har haft det lite tungt nu de sista 3 matcherna att ingenting går med oss, känns det som. Lite flyt känns det som att vi behöver. Samtidigt ser man att vi är lite tunna i det behövs grabben en sån här match. Det märks för att få lite mer tyngd i boxen. Framförallt då tänker jag att Stille var trött som han blev redan efter 45 minuter. Lite matchovana på honom. Men han gjorde det bra så länge han orkade. Men en riktigt rolig match. Även om vi fick stryk så tycker jag en riktigt bra superettamatch. Och inte alls som de andra lagen som har kommit hit och backat hem. Utan det var lite bra fotboll tycker jag. Så det får man se även om det är förlust för oss. Får vi ta poäng nästa match. Ja, tack Tor-Arne. Då finns det chans att ställa frågor. Är det någon som, Mattias, var du på gång? Ja, du valde bara med Vasquez i mål där. Varför det valet? Du såg matchen säkert hur han agerar idag. Vad han stod för, så är det andra egenskaper än vad Jonathan har som vi behövde just den här matchen. Det är ingen att säga på något av målen, utan tyvärr dröjer sig Allan kvar andra målet, annars hade det varit offside, så han stod kvar. Allan blev bortgjord i andra målet, så han är bakom dem, annars gjorde han några, ett par räddningar, vassa räddningar som hölls kvar under matchen i första halvlek. Så att
Jonathan har gjort det bra, så det var ett svårt val, men det kändes ändå som rätt, och även efteråt. Är det svårt att spela en sån här match när man har så pass många spelare skadade som du har? Ja, jag försöker inte fundera på det, utan jag försöker göra det bästa av situationen, och ser man till att Linus är så pass oerfaren och gör det så jättebra backlinjen. Vi blev alla drabbad här och det gick lite fort, han var inte van med det och styr inte som vi hade, skulle ha gjort så att säga. Så är det mål där. Så att, det är klart att vi har lite orutin på vissa ställen, men jag tycker stort så gör vi ändå en bra match. Och det är det att vi har inte så mycket att förändra med när det blir så här tidigt mål. Det är skillnad om vi hade haft 0-0 länge, då hade vi kunnat spela på ett annat sätt. Eller om vi hade fått ledning. Men det är svårt att göra några direkt offensiva förändringar. Om du ska recensera Östersund då i förhållande till de andra lagen i den här serien som de har mött hittills, vad säger du då? Ja, de är ju mer komplett lag. De andra har ju mer ställt sig på försvar här, så de har ju inte riktigt visat deras offensiva styrka. Nu kunde ju lite grann Östersund spela på våra skador lite grann. De gick ju och spelade på ett annat system än vad de annars hade gjort, jag är helt säker på. Men, så det är ju klart, det blir ju sårbart för oss såklart. Det hade varit bättre om de här spelade som de gjorde nu i andra halvlek i början. Det är jag helt övertygad om. Men då har vi ju pressat tillbaka från som det såg ut i andra halvlek. Men så är det ju, men vi kan inte fundera på det, utan vi måste få dem friska så fort som möjligt. Den här tuffa matchperioden vi har under maj månad, så har vi behov av alla friska. Då hade poängskörden sett helt annorlunda ut. Då hade vi kunnat spela med de spelarna som är riktigt på topp, istället för att slänga in någon som kanske inte riktigt hundra än. Du Björn, precis som Torane säger, så blir matchbilden en helt annan i andra halvlek. Är det så att man omedvetet tar ett kliv tillbaks eller två, eller är det så att man vill försvara ledningen, eller varför blir det sådär? Alltså man vill alltid försvara en ledning såklart. Sen hade vi inte tänkt att bli baktung på något sätt, men vi möter ett väldigt bra lag. Framförallt lag som gjort väldigt mycket mål på hemmaplan också. Så att all respekt för att de är farliga offensivt, så var väl det vi fokuserade på kanske, att istället för kanske försvara lika högt, så valde vi att prioritera att försvara boxen lite mer. Därför flyttade vi ner Bobo som är kanske vår bästa huvudspelare i boxen. Men nej, det är det väl inte, utan vi letar väl alltid för nästa mål, och en 1-0-ledning är ju ingenting egentligen. Och ska ju bli vettet på hörnan, så vet man inte vart det tar vägen. Så det är väl ingen taktik i något så, utan vi möter ett bra lag och prio och försvar boxen. Och då kan man säga att då gör man så här och så pustar man ut och så är man väl kvar med 3 poäng. Nej, men så är det som Torami säger, att de har ju lägen. Så här, det kan man ju vara, de nickar i ribban. Men så här är det, vi möter ett jättebra lag. Vi har all respekt för Ljungskile, och de kommer ta fler poäng här hemma. Och det är en jättebra bortavinst för oss. Okej. Ja, Mattias? Ja, jag har en fråga till Toran här. Det ligger några poäng efter lagen i toppen nu. Vad är det som krävs för att ni ska kunna... Förutom att ni naturligtvis vinner matchen, vad är det som krävs? Nej, men det är ju som jag har sagt, vi har inte haft det flytet vad gäller skadeläget som vi hade förra året. Och hade vi inte så mycket skador, utan vi kunde plocka in de som var i toppform för tillfället och göra de bytena innan matcherna eller under matcherna. Så är det inte idag, nu får man plocka de som nästan finns varje match. Så att, nu måste vi friska, och plus att matchperioden är mycket tuffare i år än förra året, så det är skillnaden. Det var länge mellan matcherna då, i och med att det är U21 EM nu, så är det tuffare. Men så vi måste bli friska och hela, och så vi kan träna ihop en hel grupp under längre perioder. Nu har vi tränat med 12-14 man en längre period, och det är svårt att hålla bra kvalitet sen i matcherna. Så jag tycker, tittar man till det, så gör vi under de här matcherna ändå väldigt bra prestationer. Man tittar på att det spelar så pass bra mot Ängelholm och här också den här matchen. Och även mot Varberg när vi är en man mindre i 50 minuter. Så tittar man till de här 3 matcherna, så är jag ändå nöjd över vad vi presterar. Men inte
över resultatet. Björn. Vi har fått en väldigt bra start på säsongen. Det är 11 matcher och ingen förlust. Varför ser det ut så? Nej, för att dra en parallell till Torani så vi har en väldigt stor och bred trupp och där vi har alla hela och friska. Det är klart att den konkurrensen i det hårda matchande gynnar oss. Vi har många spelare som kan gå in och spela bra fotboll och ett väldigt taktiskt skickligt lag där många är flexibla i sina positioner. Så jag kan rotera en del på de här, när det är de här lördag, onsdag, lördag matcher. Det märker man att då har vi krafter att reda ut en storm som idag har fortfarande förmåga att anfalla. Så det är väl främst det att vara en väldigt kompetent grupp och skadefri trupp som vi kan använda. Målet i nästa match, tyvärr. Nu har vi precis kommit härifrån med 3 poäng, så vi ska ju ta 3 poäng nästa match mot Degerfors. Ja, och du klarar Mattias? Ja. Va? Då tackar vi så mycket.